Matte 2b, uppgift 2506. Lufttrycket y millibar avtar med höjden x kilometer över havet enligt funktionen. Och då har jag skrivit funktionen här. Mitt tips är nu att alltid skriva ner den här funktionen först och sen så skriver du vad y är och vad x är innan du börjar läsa uppgiften mer på uppgiften. Och y det står ju i uppgiften är millibar och x är höjd över hav i kilometer. Så bara genom att du skriva ner detta så har du börjat fundera lite på olika saker. Vi ska svara på hur stort är lufttrycket vid havsnivån? Ja, vid havsnivån då, då är ju X noll för då har vi inte kommit någonstans. Va? X är ju höjd över hav i kilometer. Och Vid havsnivån så är vi på noll. Det vill säga då sätter vi in en nolla på X plats här. Och allting upphöjt till 0 blir en etta, det vill säga vi har vårt startvärde här, 1013. I din formelsamling har du en exponentialfunktion, hur den ser ut och då står det som C, startvärdet och förändringsfaktorn har du här. Och det är precis det som står i B, med hur många procent minskar trycket då höjden ökar med en kilometer. Ja, och då tittar vi på procenten har vi alltid här Förändringsfaktor, vi utgår alltid från 100%. 0,887 är 88,7%. Det har vi med oss från matte 1. Och vi utgår från 100 och vi sa att det var en minskning. Och då tar vi minus 88,7 för då märker vi att det är 11,3 minskning. Så det är inte minskningen som står här. Vi måste alltid utgå ifrån 100 Se, beräkna lufttrycket på höjden 8800 meter. Ha, nu kom vi till någon meter här, men vi har ju kilometer här. Det vill säga då måste vi först göra om det till kilometer. Men nu vet du genom att skrivit ner det där att okej, okay, nu fick jag mitt X vad det är för siffra. Då borde jag använda det i uppgiften. Och 8800 meter är 8,8 kilometer. Det vill säga xet är 8,8. Sätter du in det istället för xet här och räknar ut det och då får du 353. Så det är där xet byter du ut till 8,8. Och sen så vilken fråga kan besvaras med olikheten 1013 gånger 0,887 till x ska vara mindre än 800. Lös olikheten grafiskt. Ja, vi skulle kunna fråga på vilken höjd är lufttrycket mindre än 800 millibar. Jag kan inte rita upp den i detta nu utan det kan du göra om du vill. Uh. Annars så tycker jag att du skriver av den här uppgiften, den här lösningen nu i ditt kollegieblock och sen så gör du om i alla fall A, B och C lite senare